Hej och välkomna till lunchklubben. Idag är den 16 april. Men det kan man inte tro när man kollar på vädret utanför. Det är väldigt kallt och lätt regn har vi här. 4 grader ungefär. Så att, ja, det är som någon sa på Facebook. Klimatförändringarna, de händer 4 gånger om året. Och just nu är det min favoritförändring, det vill säga den globala uppvärmningen. Som nu kommer i slutet av april och början av maj. Och det brukar han göra varje år av någon konstig anledning. Ja, den börjar lite grann på, den börjar lite tid på, börjar lite tidigare längre söderut, va? Så att eftersom jag, som ni ser min bakgrund, jag sitter ju utomhus nu, va, i t-shirt och så har vi det riktigt skönt och varmt här på morgonen om, då, typ 60 mil söder om det eller någonting sånt. Ja, någonting i den stilen, Fågelvägen. Ja. Ja. Men vi tänkte prata om det här med EU-parlamentarikerna och vad de sysslar med. Det fullständigt öses pengar på dem. Och vi ska ta ett av de här exemplen. Alltså, vi har inte fått med allt som alla utgifter som skattebetalarna får på grund av det här enorma slöseriet med skattemedel till värdelösa politiker som inte gör ett skit, och det är många är de, så det här blir ju enorma belopp när man... Ja, det är inte skattebetalarna som får, du sa något fel där, utan det är Europaparlamentarikerna. Ja, men skattebetalarna får stå för notan, vad ja, de får stå för notan, jajamän. Ja. Det är så. Det är ju inget annat, va? Via då medlemsavgifter som tas ut av skattepengar i sin tur och så vidare. Om man snabbt räknar ihop det här, de får alltså... Det står i vissa ställen står det 50 000 kronor i månaden skattefritt. Andra står det 56 000 kronor i månaden. Det är väl skitsamma. Det är minst 50 000 kronor kan vi väl vara eniga om. I så kallat kontorspengar som vi ser där då. Ja, det är, alltså, det är inte ens, det är inte arvod, utan det är kontorspengar som är icke, så att säga, redovisningspliktiga. Väldigt märkligt. Sen tillkommer allt annat, inklusive arvoderna. Ja. Ja, men visst, man kan jämföra med att här har du en kaffekassa på 56 000. Gör vad du vill med den. Redovisa inte. Nej. Men några... är det när det är andras pengar man har att göra med, va? Det här är ju skattebetalarnas pengar, precis som du sa, va? Och det tycker man ju då som von oben, när man sitter över på vanligt folk då i de här medlemsländerna, så anser man sig vara för mer än dem, och då ska det inte behövas någon jävla redovisning, va? Det är så jävla typiskt, va? Det här är effekten av att makten förskjuts, va, till mer och mer centralt, längre och längre bort från folk, va? Samtidigt så sitter de och helt ogenerat ljuger och säger vi ska stödja öppenhet, men då vägrar en massa ledamöter, de vägrar att visa upp sina kvitton när journalister vill veta, va? Ja. Till exempel socialdemokrater, moderater, kristdemokrater, sverigedemokrater. Några har gått med på att visa sina kvitton från bland annat Centerpartiet och Liberalerna. Men, och så säger Emma Wissner, hon är Centerpartiets toppkandidat. Hon har redovisat hur hon använt kontorspengarna. Hon säger så här, det är ofantliga summor. Jag tycker det är beklagligt att fler kollegor inte väljer att vara öppna och transparenta. Men då hittar man, när man gjorde den här granskningen så hade hon redovisat 60 000 kronor då i IT-utrustning eller vad det var. Men det visade sig, det stämde inte alls. Nej, och i frihetsnytt så står det att det var ju Vänsterpartiet som redovisade höga kostnader för IT-utrustning. Och det var, men deras redovisning, det var ju hela 60 000 lägre än vad vänsterpartisterna själva hade uppgett. Va? Så var det, ja. Ja, så att, men skitsamma, det är liksom, de vill inte helt enkelt... De vill inte tala om, något av partierna har ju sagt att ni får komma ner och titta på dem i Bryssel, våra redovisningar. Medan, som du säger, de flesta då, som Moderaterna, Socialdemokraterna, Sverigedemokraterna och KD, de tycker inte alls att de ska behöva, vill inte dela med sig av det här. Det beror ju på att de inte har rent mjöl i påsen, nej. Enligt i alla fall moral och etik.
För det är ingenting som säger att i de, här, de får använda pengarna till vad de vill, va? Så jag förstår inte problemet. Är det nu så att man har använt dem för att köpa en Louis Vuitton-väska för 150 000 spänn, va? Så är det helt tillåtet. Ja, det är också märkligt. Men redovisa det då. Om man slår ihop lite, det här är inte alla pengar nu. Men om man tar det här, man har ju även då ett dagtraktamente på 4 000 kronor om dagen som är också skattefritt. Precis som de här kontorspengarna. Om man säger att det är 20 dagar man bevistas i parlamentet i en månad, då är det 80 000 spänn. Mm. Och så har de 91 000 efter skatt i vanlig lön. Mm. Och så sen då de här 56 000. Det blir 150 000 skattefria pengar per månad. Ja, alltså det är helt sjukt. Ja. Och det är liksom, de sitter där borta, de är liksom oantastliga på något sätt, känner de sig nog själva, va? För sina egna medborgare som är långt där uppe i Norden, bland vikingarna typ, eller numera är det mest någonting annat då, men det är så de upplever sig själva förmodligen, va? Och det gäller både parlamentarikerna och även alltså tjänstemännen också, va? Där nere. Men det är ju en skandal det här, va? Utan dess like, va? Men det är inte bara här, utan det är ju liksom mer eller mindre överallt i samhället där det är statligt och eller ja, kommunalt eller regionalt också för den delen, eller överstatligt. När det handlar om skattepengar faktiskt. Ja, när det handlar om skattepengar som finansierar hela, va? Mm. Då tycker man liksom att det är krångligt att behöva tala om för folket vad vi använder pengarna till, va? Mm. Och det är därför de slipper nu exempelvis hantera då, kan man ju tycka då, någon sorts administration över inköp till kontoret, eftersom de får 50 000, de får ingen mer. Men det innebär ju då, liksom, har de en PC då för 4 000 spänn man köper på Elgiganten, va? Och sen några ritblock och en penna, va? Och så måste man ha smartphone som kan surfa på såklart också. Men då har de ju även en hel del pengar, om man säger det då. Ja, alltså, jag skulle aldrig klara av att förbruka, oavsett om jag ville. 56 000 reda pengar på inköp. Jag kan inte fylla min bil och lägenhet med prylar för de pengarna. Det går inte. Sen i övrigt så är det ju väl känt. Och det har ju avslöjats. Qatar reste ut till parlamentet med portföljer fulla med kontanter, va, och delade ut till parlamentariker. Så man sätter lite guldkant då på tillvaron. Med lite mutor och lite andra förmåner från lobbyister. Vi kan inte kalla det för en myte nu. Nu är vi taskiga, tycker jag. Liksom. Bara för att de får pengar utan att utföra någonting. Jo, de ska köra över folket, det är ju klart. I de här olika frågorna, va, som folket inte tycker särskilt mycket om. Men det behöver man inte bry sig om. För folket, det är liksom, de har fått, det är vi som bestämmer, tänker de. Och då blir vi belönade för det. Jag tänker på de här svenska. Det stod i någon artikel här i tidningen om någon sorts kommunalpolitiker, tror jag det var, eller det kan ha varit landstinget också eller något liknande i Sverige, va, som skulle få två fallskärmar för att hon fick gå, och då är ju liksom ersättningen, alltså, slår man ut fallskärmen, va, så jag vet inte hur jäkla många tusen per dag det var, men då säger hon så här: jag anser att jag är värd varenda krona. Alltså, va? Jag snackar om att ha höga tankar om sig själv. Alltså. Ja, de har gräsligt höga tankar om sig själva. I själva verket så vet vi, de flesta, vi som är vakna i alla fall, att de är nollor. Därför de inte får plats någon annanstans. Utan de har dragit vinstlotten, va, för att sitta och surfa runt på de här mötena, va, vare sig regionalt, kommunalt eller statligt, va, eller på tjänstemannanivå, va. Så är det är en vinstlott man kämpar sig upp. Då anser de att de har rätt till det här, va. Men alla andra människor som kämpar vanliga jobb för överlevnad och pantar burkar och sånt, vad fan, man ser vilken skillnad på folk och folk, va? Så är det bara. Ja. Förr i tiden så sa man ju då vänster och höger, va? Kommunister och kapitalister, va? Idag är det inte det. Idag är folket mot överheten. Alltså de som har tillförskansat sig de här jäkla tjänsterna genom en falsk representativ demokrati. Precis. Vidrigt. Och den här Emma Wisner från Centerpartiet, hon säger faktiskt någonting som är sant här när hon kommenterar de här kontorspengarna. Det är ofantliga summor, och hon tycker det är beklagligt att fler kollegor inte väljer med att vara öppna och transparenta.
Hon menar på att det spär ju på politikerföraktet, säger hon då till SVT. Ja, men det är väl själva fan att det gör det. Hela, ja, hela systemet i sig är ju bäddat för folkets förakt. Men till slut är det ju högafflar som kommer att komma in där och plocka ut varenda jävel därifrån, ja, och slänga dem på gatan. Va? Det blir ju så till slut. Va? Ja, det blir det. Va? Man driver för långt här. Va? Mm. Och det visar ju också hur korkade de är på flera sätt. Även på det sättet. Så att de inser inte att de gräver sin egen grav. Mm. Men det kommer kanske ta lite tag till. Va? Men det sker successivt. Och vi har sett alla bondeprotester redan nu. Va? Och då pratar vi bara om jordbrukspolitiken. En del av den då. Men det här är ett... Men man skulle kunna tänka sig att göra som Donald Trump, som skänkte bort hela sin presidentlön på 80 000 dollar i månaden till välgörande ändamål. Säg att jag satt i parlamentet och fick de där 50 000 som jag absolut inte behöver. Det räcker med mina 90 000 plus i månaden och reserabatter och andra förmåner och 4 000 om dagen i dagtraktamentet. Herregud, jag kan inte göra av med så mycket pengar, jag kan inte ens lägga dem på hög. Det skulle bli pinsamt. Jag skulle ta alla de här, om jag får, låt oss säga 56 000, ja, så köper jag en split ny dator i månaden då för 7 000. Då tar jag 42 000 och skänker till Blågula korset som hjälper utsatta svenskar och hemlösa. Tänk, det vore väl trevligt. Ja, men det skulle man aldrig göra. Så är det inte? Va? Har de ingen samvete? Nej, de borde göra det såklart. Va? Men de, som jag sa tidigare, de står över folk, anser de själva. Folk, det är löneslavar. Det är slavar i alla avseenden. Va? För de bestämmer ju inte bara... De tar inte pengarna bara, utan de bestämmer också vad de ska få göra och inte göra. Va? Exempelvis om de ska få elda på trädgårdsavfall och andra viktiga frågor. Va? Det är sånt här jävla skit som de håller på med, de här pöbeln alltså, rent sagt. Det är verkligen vidrigt på alla sätt och vis. Man blir förbannad. Då, det är ju ett känt begrepp att makt korrumperar. Men man borde nog lägga till att såna här enorma ersättningar korrumperar ännu mer. Totalt korrumperade blir de av så här mycket pengar. Det ser vi ju. Och viljan då, att till och med Sara Skyttedal var ju med på bilden här i början på sändningen. Hon ska ju ha ett nytt parti nu då, som är inte ens det är inget parti ens. Hela syftet för hennes personliga del är att klinga sig kvar vid den här fantastiska ekonomiska rullningen. Ingenting annat. Hon har inget intresse av att representera folk i viktiga frågor överhuvudtaget. Nej. Och inte ingen där nere har det. Jag tror inte någon har det faktiskt. Och så har hon fått med sig några andra lyxsökare som Jan Emanuel och några till. Då. Ja. Men, det var vad vi hade idag i parlamentet. Det här visar ju bara att vi måste lämna det där bygget. Det går inte. Sverige måste bort från EU. Och då faller alla, va? Det där korthuset kommer att rasa, är jag helt övertygad om. Kanske inte i min livsstil, men så småningom. Det tror jag med. All right, vi tackar publiken, tackar Östen, så ber vi att få återkomma nästa gång. Tack själv, tack. Hej. Ha det. Hej.